Café Korrekt, din pekpinne i eten. Du förstår mycket väl vad jag menar. Prosit. Café Korrekt. Observerar. Analyserar. Korrigerar. Lystring, detta är Café Korrekt. Jajamensan, som vanligt är vi alltså återigen hyggliga nog att hälsa just er hjärtinnerligt välkomna till denna itterns intelligensoas. Café Korrekt är ju nämligen det enda organet för observation, analys och korrektion av tidstypiska felaktigheter. Och endast Café Korrekt har förmågan att öka antalet åsikter och förbättra åsikternas kvalitet. Som vanligt kommer vi med inkvisitorisk precision och klämma fram bekännelser i kvällens förhör. Och förhör här har varit och kommer att förbli en konfrontation med person vars göranden har kvalificerat henne för noggrann utredning och eventuell korrektionsåtgärd. Kallad till detta kvällens förhör är faktiskt ingen mindre än författaren och dramatikern Stig Larsson. Vidare tar vi er med på en psykopolitisk upprensningsaktion och gör ett tillslag mot ett suspekt och degenererat tillhåll. Och i vårt kroniska tillstånd av lagom tolerans erbjuder vi även ikväll Café Korrekts pluralismbejakande baktalarstol. Men först ska ni villkorslöst underkasta er såväl de dolda som de öppna budskapen i följande redogörelse. Av alla missbruksproblem på planeten jorden är nog drogen arbete den mest utbredda. Och det är skrämmande att notera hur både missbrukarledet, de så kallade löntagarna, och den globala langarliga som brukar kallas arbetsgivare håller varandra bakom ryggen för att missbruket ska kunna fortgå. Precis som med andra droger leder det äckliga arbetet till social utslagning, psykiska sjukdomar och grava fysiska skador. Många är de som dör på grund av arbete. För att inte tala om de som tar livet av sig på grund av arbete eller på grund av abstinens från arbete, så kallad arbetslöshet. Det är inte undra på att mobbing och trakasserier är mycket vanligt på de geggarkvartar som brukar kallas arbetsplatser. Lyssna, lär, lyd. Missbruket av arbete, det fortgår därför att alla är lika insyltade. Under beteckningen arbete får vilka destruktiva aktiviteter som helst äga rum. Tillverkning och försäljning av vapen, förföljelse och registrering av obekväma personer, ändlösa utredningar, dörrvaktande eller sortering och utdelning av tonvis med meningslös reklam som ändå ingen läser. Under beteckningen arbete missbrukas människans behov av att uttrycka sin talang och skaparkraft och ersätts med en besatt strävan efter så mycket arbete som möjligt åt så många som möjligt hela tiden. Toleransnivå 0. För att missbruket av arbete ska kunna fortgå förses missbrukarna bara med så mycket pengar att de nätt och jämnt kan hålla näsan ovan existensminimum. Och hela tiden fylls de okritiska missbrukarleden på. Och om den yngre generationen efter 12-15 års utbildning ifrågasätter arbetets äckliga, trista och nedbrytande karaktär, ja, då möts de av en äldre, massiv missbrukarkör som på klassiskt knarkarmaner vill dra ner så många som möjligt i sin egen misär. Sträng magister
säger. Många hade kanske trott att de teknologiska landvinningarna stegvis skulle befria människorna från arbetsmissbruket. Men istället har det blivit så att tekniken används för att tvinga folk att göra ännu mer under lika lång tid. Och då ofta på ett ännu tråkigare sätt än förut. Och för att garantera att ekorrhjulet ska fortsätta att snurra så finns hela tiden den verkliga sysselsättningsskaparen, nämligen kriget, att tillgå. Kriget har den fördelen att man kan slakta av lite arbetslösa samtidigt som man ger folk arbete med att riva ner det de senare ska bygga upp. Därmed uppnås så kallad full sysselsättning. Avser anmälan sjukdom eller vård av barn? Jag har ont i huvudet, jag är förkyld eller något sånt där. Jag är sjuk. Trött på jobbet? Ring Försäkringskassan. Då kan du ta sätta dig på stolen där. Vi har nämligen en liten anklagelsepunkt som vi ska ta och konfrontera dig med. Den lyder som följer. Att i ett accelererande tempo och en ökande omfattning predika förnedringens, meningslöshetens och svartsynens evangelium. Samt att på ett beräknande sätt ha profiterat på nutidsmänniskans behov av att vältra sig i sina lägsta drifter och perversioner. Har du begripit anklagelsepunkten? Ja, alltså rent språkligt sett så har jag begripit. Mm-hmm. Men innehållsmässigt, nej. Jag förstår ju vad som avses. Alltså, fast jag kan inte så att säga godkänna. Det kan du inte göra. Du är ju inte riktigt som oss andra här i Sverige. I tandläkarväntrumstidskriften Månadsjournalen, där ger du oss nyckeln till din person och låter oss då få veta, jag citerar: när jag var 14 eller 15 gick det upp för mig att jag har en sorts begåvning som kanske inte är riktigt alla förunnad. Jag började göra upp en sorts femårsplaner för mitt liv och så följde jag den planen. Vad är det egentligen för begåvning du pratar om här, Larsson? Ja, jag väntar. Vad fan ska jag svara på en sån sak? Det var ju länge sedan jag gjorde den intervjun. Ja, det var det. Ja. Nej, men det kan det ligga någonting i där. Så på något sätt så, det med femårsplanen låter lite överdrivet. Men du får betänka att jag då var så här, starkt influerad av Stalin. Mm. Så att det med femårsplanen kommer ju säkert därifrån. Tidigt 80-tal, va? För att återgå till det här med dig och din... ditt regisserande av ditt liv. Ja, då var du en ung, ambitiös och nykläckt filmregissör. Och du var då utbildad på Sveriges dyraste skola, Dramatiska institutet. Och vad fick då skattebetalarna för pengarna? Jo, hörru du, nu ska vi ta och titta på en av dig regisserad skränig rockvideo med bandet Docent Död. Men det hade ju inte varit någon riktig Larsson-rulle om det inte förekom några teatrala scener. Nu ska du titta på det här som du har gjort. Känner du igen det här? Ja, visst. Knappast, jag såg det. Knappast något lysande, men kanske desto mer belysande, Larsson. För redan här märks ju din bizarra dragning till förödmjukelse och förnedring. Jag menar i den här slutsekvensen, den här killen får nobben.
Ja, men du måste väl säga en ganska mjuk form av förödmjukelse, tycker du inte det? Mm. Det hade ju hänt dig. Du gör någon slags värdedifferentiering mellan mjuk och förödmjukelse. Ska vi prata om dig och inte om mig eller honom? Så här gick det ut. Så här, det här har du gått ut med under rubriken i pressen. Det är viktigt att kunna förödmjuka sig själv. Då gick du ut och sa det här. Det första jag insåg att jag måste lära mig var att förödmjuka mig. Jag tror att alla barn skulle lära sig det i skolan. Det skulle det må mycket bättre av. Uh-huh. Det här är ju fel och det vet du ju själv. Nej, jag tror att det ligger väldigt mycket i det. Det är nämligen så att jag menar, just genom att man är så rädd för att förlora ansiktet, man är så rädd för att bli förödmjukad, så tvingas man hela tiden bygga upp olika typer av skyddsmekanismer. Som man ändå kan se på personernas gestik, titta bara på er. Och jag menar, det är liksom något som karaktäriserar stora delar av befolkningen. Mm. Mm. Hörru du, inte mår man bättre av att få sånt här nedkört i halsen. Jag är fascinerad av det äckliga, det frånstötande. Det har du sagt. Och detta då är en DN-serie om unga författare under rubriken Min estetik. Vilka estetiska värden hittar du i det äckliga? Jo, det är nämligen så att jag tror att det som vi betraktar som äckligt och frånstötande är grundläggande för det vi sen betraktar som civiliserat. Det där får du förklara. Ja, alltså jag tror att det handlar om vilken relation man har till det. Om det inte finns någonting som är frånstötande och äckligt. Jag menar, jag är inte ute för att göra det som är frånstötande och äckligt mer acceptabelt. Så. Ja. Och i den senaste långfilm, Kaninmannen, handlar ju inte bara om en man som våldtar små flickor. Utan den är ju i lika hög grad en exposé över olika förnedringssituationer givetvis. På arbetet, i skolan, i hemmen och så vidare och så vidare. Jag menar, det här temat med förnedring, det upprepas ju på ett sånt sätt så att det gränsar till det besatta. Ja, man kan fråga sig, varför är det så intressant? Varför är det så intressant? Med scener som visar... Låt oss säga våld eller förnedring. Jo, jag tror att det är så här. Jag tror att en central sak för oss här i det här landet och för oss här i västvärlden, va, det är att värdet, vårt värde, det är något som man inte då kan tala om eller kan beskriva. Därför att vi har en idé om att vi alla är lika mycket värda, som jag också har. Men samtidigt så försöker vi hela tiden att höja vårt eget värde. Det tydligaste, kan man säga, exemplet på en stark förändring i en scen, en koncentrerad förändring i en scen, det är ju om någon förödmjukas. För en förödmjukelse, det är helt enkelt en katastrofalt fall av värde. Plötsligt är det någon som, låt säga, våldtas. Ett katastrofalt fall av värde, eftersom man värderar då sexualiteten så högt. Och då är det helt enkelt så att, jag menar, när du ska göra en film eller när du ska beskriva en scen, så är det självklart att det är tacksamt att du på ett koncentrerat sätt kan visa någonting som är centralt och som är giltigt för oss allihopa. Jag ser att ni är mycket övertygade om min förklaring. Det här var en rena rysarteorin, tycker jag. Du verkar ju väldigt upptagen med sånt här tarvligt. Du har dessutom ett otrevligt sätt att smuggla in de här tarvligheterna i de finaste salongerna. 1986, ja då gör du Dramaten debut plötsligt med pjäsen Röd gubbe. En pjäs där tre män i timtal står och talar förbi varandra på ett övergångsställe som är stiliserat in till det absurda för övrigt. Pjäsens uppenbara idioti överträffas bara av din egen programförklaring till Röd gubbe. Och jag fräschar upp ditt minne med hur det lät. Jag försökte skriva så dåligt jag kunde, så dumt som möjligt. Prassla inte nu. Pjäsen är otroligt dum. Den befinner sig på ett sorts undermänskligt stadium. Det är rena skiten, slutcitat. Och då hade du krafsat ner den här pjäsen på 6 timmar. Något som du dessutom skröt om. Din litterära metod är alltså inget annat än slarv och ren nonchalans gentemot din publik och kundkrets då? Nej, så här är det. Jag får tända den här cigaretten nu. Ta tid på det nu. Det är helt enkelt att när du har en scen, så vet du har en massa förutbestämda meningar av vad som är bra och vad som är dåligt. Och där utgör ungefär som en horisont runt omkring det. Du kan inte tänka utanför den horisonten. Det är det som gör att under ett visst läge så ser de flesta pjäser ungefär likadana ut. Ska försöka tänka utanför det,
då måste du göra något som på något sätt strider emot de uppfattningar som du själv har om vad som är bra eller dåligt. Du måste kunna våga dig så att säga, över den gränsen. Och det är precis det som jag gjorde när jag gjorde Röd gubbe. Genom att rafsa ner en pjäs på 60? Ja, orsaken till att vissa pjäser går väldigt snabbt att skriva, vissa pjäser tar väldigt lång tid att skriva, det är en helt annan. I allmänhet så är det så att när du skriver en pjäs och du kommer in i en scen så håller du språket som du håller i en kropp. Du får ett visst fall över meningarna, en viss rytm. Och antingen sitter det på en gång eller också sitter det inte alls. Alltså skiter ju då det jag själv uppfattar först när jag liksom kommer i kontakt med det. Jag skriver ner en mening och tycker, fan vilken hemsk, vilken idiotisk mening. Det är otroligt dum. Och så skriver jag en till mening och säger, vad är det som ska hända, vad är det som ska hända? Och när jag tänker, vad fan ska hända, vad fan ska hända? Då undrar jag också publiken, vad fan ska hända, vad fan ska hända? Och då har vi dramatik. En litterär expert, jag vill att du lyssnar noggrant här. En litterär expert har konstaterat att du i dina tidiga böcker, Autisterna och den här Nyår här exempelvis då. Och Introduktion skildrar tillstånd av tomhet, identitetsupplösning och overklighet. Och då undrar jag, tror du verkligen att bok- och julklappspubliken är intresserade av böcker som handlar om sånt där? Nej, men jag vore ju något av en, jag vet inte vad jag skulle skriva, en ovärdig människa om jag riktade in mig på en viss publikgrupp. Jag kan ju enbart rikta in mig på dem som, jag menar, uppenbart läser och uppskattar det jag gör. Jag menar, min plikt som författare, det är ju inte att nå så stor publik som möjligt. Då vore jag ju ohederlig. Nej, men vill du bli förstådd? Det är klart att jag vill bli förstådd, men jag har inga garantier. Och varför just de här temana då? Ja, alltså, jag tycker också att det är en missuppfattning. Jag tycker generellt sett att det handlar om en missuppfattning när jag läser saker som står om mig. Experten har fel tycker. Hur skulle någon kunna begripa sig på din författarkonst när du själv gick ut 1979 i bokhandlarbranschens egen tidning och sa så här: det är vanligt att jag inte förstår vad jag själv har skrivit. Mm. Jo, men alltså du måste ha en tillit till din egen intuition, va? Som gör att du, även om du inte kanske på ett analytiskt plan, va, riktigt kan göra reda för exakt vad du har gjort, ändå känner instinktivt att du är ute på rätt spår. Va? Det är ungefär som en hund inte tänker efter var någonstans i skogen den är när den får vittring efter en räv. Mm. Hör du är ju inte bara romanförfattare och dramatiker ser jag här, utan tyvärr också en av Sveriges mest uppburna poeter. Med en icke-föraktlig utgivning. Jag kommer att tänka på inledningsstroferna till dikten Mani i den här samlingen samtidigt på olika platser. Ska vi ta och lyssna lite på dem. Min penis är fuktig. Jag har tvättat den. Nu väntar jag på att raviolin ska bli varm. Här på Kungsholmen äter vi mycket ravioli. Jag menar, efter det här undrar man ju hur mycket konstnärsstöd och bidrag och priser du får för de här lysande poesiinsatserna. Där är alltså, om man läser då hela dikten, så tycker jag att det är en mycket lyckad dikt som visar just det här att, du vet, poesi, så finns det en massa idéer om vad är det som är poetiskt. Jag förmodar att herrarna tycker att det är mycket poetiskt med en beskrivning av vatten som slår mot stenar. Ja. Sånt. Det jag försöker göra är att jag utvidgar domänen för det poetiska språket. Jaha, ja. Hur många sådana där böcker säljer du per bok då? Böcker säljer jag per bok? Ja, hur många bäcknar du av utav en sån här historia? Bäcknar av en sån här samling helt enkelt. Du förstår mycket väl vad jag menar. Ja, det vet jag inte. Jag har faktiskt ingen sån här direkt uppfattning. Är det 100 eller 200? Ja, det är väl någonstans kring 1000. Alltså. 1000 stycken, ja. Hur mycket bidrag får du då per år? Jag får inga bidrag ens. Nej, det får du inte. Nej. Jag menar, när vi har det här plånboksresonemanget uppe, va? Tjäna mer pengar. Jag menar, du har ju tjänat otroligt mycket pengar och du kommer tjäna ännu mer pengar när du då i Amerika nu snart ska ta och sätta upp pjäsen, eller ska vi rättare sagt säga affärsidén, vd i New York. Jag måste rätta där, det är inte jag som ska sätta upp. Ja, den ska upp. Nej, men det är där, din pjäs, ja. Ja. Du lär tjäna pengar på det. Det tror jag knappast. Det är din pjäs och det är därmed din affärsidé.
Men vad är det då för svensk kultur som du ska visa amerikanerna? Jo, det ska vi ta och titta på uppe på monitorn här som du ska titta på. Du, jag tycker det är väldigt vackert, tycker jag. Du får dra ner strumpbyxorna och trosorna. Jag har för 3000 spänn så tycker jag du ska få se det. Jag tycker att den är väldigt, väldigt, väldigt vacker. Ja. Du Larsson, du som är så begåvad. Varför säljer just den här pjäsen så väldigt bra? Jo, därför att du har räknat ut att det går att göra grova pengar på det postmoderna släktets vilja att vältra sig i förnedring och underkastelse. Bingo, herr Larsson! Bingo! Tack. Ja, du tror väl inte att vi sitter och berömmer dig? Det låter ju som det. Nej, men vad... Du har också påstått att makt- och värderelationer är ju centrala för vår existens idag. Och att jag behandlar verkligen inte människor som om de vore lika mycket värda. Och det gör ju faktiskt ingen annan heller. Hörru du, jag tycker det här är lite märkligt för att komma ur munnen på en gammal vänsternisse. Nej, men däremot så är det ju... Alltså, man måste skilja på det här. Det är inte frågan om att jag tycker att det här är något som är bra. Däremot så är det min plikt som intellektuell att alltid, hur det än är, i alla lägen beskriva vad jag uppfattar som sant. Även om sanningen skulle vara obehaglig på något sätt. Det är på det här sättet alltså? Det är det du försöker säga? Ja, det är på det här sättet. Det kan man nog säga. Tänk att efter den här genomgången så blir inte han, inte jag och inte heller du förvånad när man under en rubrik som hjältar ska vara motbjudande hittar följande analys av din suspekta samhällssyn. En ideologi som i Stig Larsson står i vägen för sökande. Prosit. En ideologi som i Stig Larssons ögon står i vägen för sökandet efter sanning är humanismen. Den förskönar och idylliserar människan, blundar för det svarta, följdriktigt kallar han sig antihumanist, har en expert sammanfattat din syn på livet som... Ja, men det här låter ju som ett eko från 30-talets Tyskland, va? Alltså, ja, ja. Nej, men... Antihumanism. Ja, nej, men alltså, det beror på vad man betraktar som humanism. Humanism har kommit då att bli ett uttryck för en ideologi som jag tycker då sminkar människorna. Men jag betraktar mig så här på ett sätt som en humanist, men på ett mer, kan man säga, grundläggande och uppriktigt sätt som humanist. Men i vissa sammanhang så anser jag att jag känner som vämjelse vid den här typen av försörjning av mänskliga relationer som jag ser överallt. Att jag föredrar då att kalla mig antihumanist, ungefär på samma sätt som jag utgår ifrån att Marx i många fall skulle ha velat bli beskriven som antimarxist. Hörru du, de där teorierna, de tror jag bara är ett resultat av krogfilosofiska och raggningsdarwinistiska iakttagelser. För det är ingen hemlighet att du håller dig med en privat extra stor ölsejdel på en mondän Stockholmskrog. Och i många dokument som vi har tittat på framgår det ju med tydlighet att du har hämtat tydlighet. Ja, med verklig tydlighet att du har hämtat intellektuell näring i kontakten med minst sagt tvivelaktiga element. Är inte de här teorierna som du har om livet snarare ett resultat av din bohemtillvaro än någon verklig sanning? Jag är medveten om att det visst kan vara så att många av de åsikter jag har ett direkt resultat av just den sociala situation jag har. Att det är många saker som inte jag ser på grund av att jag inte har de erfarenheterna till exempel. Det kan jag villigt erkänna. Det är ett problem. Mm. Vi ska ta och lugna ner oss lite, Larsson. Därför att, jag menar, trots den här enorma, ständiga övertrampen som du har gjort dig skyldig till, så är det ju ändå märkligt att du inte har lyckats bli så kontroversiell som du ju skulle vilja vara. Va? Nu ska vi ta och lyssna på en av de få personer som egentligen har någonting kritiskt att säga om dig och din verksamhet. Och då ska vi titta här på monitorn så ska du få kika. Jag menar, finns det glasen i verkligheten eller är han inte en produkt av
massmedia. Jag var intervjuad honom en gång, så jag vet att han finns, men jag vet inte om det är samma Stig Larsson som är Stig Larsson när Stig Larsson är Stig Larsson. Och så det enda man känner igen honom på är att allting handlar om samma sak. Jag menar, det handlar om att han provocerar på ett lite barnsligt, infantilt, ja, lite sådär smågulligt, borgerligt, alltså bajskorvar, det är provokation. Han sa för övrigt något också, när jag intervjuade, men det har här. Om en skitsnygg brud tittar på mig i T-banan är ju fan så mycket gladare än jag får en positiv recension i DN. Det tror jag liksom på något sätt är nyckeln till Stig Larsson. Han hade nog hellre velat ha en brud än en bok publicerad. Ja, man är expert. Larsson, finns du egentligen? Ja, nej, men jag vet, ja, men det är på ett sätt, det är två saker, va? På ett sätt så är det ju en intressant fråga, va? Därför att naturligtvis är det så att jag inte helt identifierar mig med alltså den massmediala bild som skapas med, därför att jag har inte helt och hållet kontroll heller över den bilden, va? Det är två olika saker, eller egentligen tre olika saker. Dels det du skriver, dels den privata person du är, och dels den offentliga bilden som finns av dig. För det är tre helt olika typer av spelregler. Sen kan jag bara som kommentar säga att den här unge mannen, innan han skulle intervjua mig, intygade hur oerhört mycket han beundrade mig. Och vilket fantastiskt, vilken fantastisk betydelse nyår hade haft för hans liv. Så att man kan ju ställa sig något kritisk eller något tveksam till hans senare uttalanden. Utan det är väl en del av de här unga männen som räknar med att ta poäng genom att angripa mig som någon form av, jag vet inte, fadersfigur eller auktoritet eller något sånt. Det är pinsamt. Ja, jo. Det där får du ta i tur privat där nere där du har din ölsejdel, hörru du, med honom. För att vår uppgift, och det tror jag väl har framgått ganska tydligt här idag, det är ju att hjälpa dig till rätta i tillvaron med de här tre olika jagen och bla bla och allt möjligt. Mm. Och det gör vi alltså genom att hjälpa dig att förstå hur det kunde gå så här med dig. Nu ska du lyssna på en till expert i monitorn. Ja, ni ville ju att jag skulle uttala mig om vilken människotyp som man kan skönja mellan de här textraderna. Och där andra märkligt nog tycker sig se ett stort unikt författarskap, så ser jag bara ganska tydliga tecken på överspändhet och framgångsfixering. Och förmodligen har vi kliniskt att göra med en människotyp som genom ett närmast maniskt skrivande försöker kompensera till exempel tidigare misslyckanden inom prepuberteten när det gäller idrott, misslyckade sexuella kontaktförsök på ungdomsgårdar till exempel. Och jag är personligen inte förvånad över att den här människotypen har en fixering vid förnedringsproblematik. Och så är det hans glasögon. Ja, det är lite speciellt. Märker du att mönstret går igen, Larsson? Herregud, det finns så otroligt många människor som gör sig en massa bilder av varför man skriver och vad det betyder som man har skrivit. Jag menar, när du skriver något så är det ungefär som att du skickar iväg en flaskpost och du kommer till något helt främmande land och de utläser saker som överhuvudtaget kan, kanske betyder sko och så vidare. Jaha, ja. Och det där är något som du inte kan heller riktigt ha grepp om. Jag menar, om jag, låt säga för att använda ett exempel från krogen, beställer en öl på krogen, då är jag helt övertygad om att jag får en öl. Men om jag däremot skriver en text så kan ju den texten uppfattas på lite olika sätt. Det kan skapa enorma aggressioner och stora problem hos den som läser. Det är helt enkelt en risk jag måste ta när jag skriver. Tänk att jag tycker inte det här leder någonstans. Ingen vart överhuvudtaget. Men du kan vara säker på att vi kommer att hålla koll på dig i fortsättningen. Och, ja, därmed, och därmed tar vi och avbryter det här förhöret. Ja, tack så mycket. Göteborg, Sverige, 1990. För svensken i gemen kanske ett idylliskt fiskeläge på den svenska västkusten. Men bakom mig och kollegan här på Allégatan 3 pågår i detta nu en allt annan än idyllisk verksamhet.
Ja, detta är alltså kulturbolaget Radiums tillhåll. En illa dold central för produktion av urartad kultur här i Västsverige. Ja, redan i trappuppgången står det ju helt klart vad det handlar om. Sjaskkultur! Den nu nedläggningshotade kulturföreningen Radium producerar sedan ett antal år musik med rockgrupper och avantgardartister. Man distribuerar film och anordnar filmfestivaler och performanceföreställningar av tvivelaktigt konstnärligt värde. Med synnerligen oregelbundna mellanrum ger man även ut tidskriften Radium, ett alster fullproppat med pervers fotokonst och ångestframkallande dikter. Samt texter av exempelvis den internationellt ökände vapenfetischisten och knarkförfattaren William Burroughs. Radiums skivutgivning har spänt över ett fält från avantgardister som Rune Lindblad och Zbigniew Karkowski till skräniga rockgrupper som Cortex, Blue for Two och inte minst Union Carbide. Radiums utbyte med den internationella jazzkulturen märks kanske tydligast på filmens område. Man brukar bjuda in underground-regissörer från dekadanta metropoler. Och en sådan är New York-regissören Richard Kern och hans vapendragerska punketten Lydia Lunch. Och nu vill vi varna känsliga tittare när vi ska visa en av de mildaste scenerna ur en film som Kern regisserat och Lydia Lunch skrivit och spelar huvudrollen i. Big fucking man like you must have a lot of whores, baby, huh? That's fucking right. I like whores. Sure you do. I know what they want, and I give it to them. Your big, fat cock, baby, and a pocket full of cash. Fuck yeah, that's right. You know, most bitches are whores. Sure, baby. A whore just fucking asks for it right up front. She's a little more honest than most bitches. Not more honest, baby. They just lie better. Lie down. Ska man se den här verksamheten som något sorts protest mot det kulturella klimatet här i Sverige? Ja, kanske man ska väl inte arbeta emot saker och ting. Det är bättre att arbeta med saker och ting. Till exempel, jag håller på med ett projekt nu som där vi håller på att utveckla satellithacking. Där vi kommer att bryta oss in på typ MTV- och sådana saker med hjälp av en stark sändare. Rent illegal verksamhet? Man ska ju arbeta med saker och ting, inte emot saker och ting. Det är ingenting emot samhället, utan det är bättre att ha en inställning där man arbetar med saker och ting. Ni sprider ju ut en massa skränig musik, perversa filmer och en osmaklig tidning. Då undrar vi, hur i helvete kan man hålla på med sånt här? Någon måste ju göra det. Någon måste göra det. Hålla på med det här perversa. Ja, någon är väl antagligen, typ jag och vi som håller på med det, är väl antagligen födda till att göra det. Det är väl vårt öde att hålla på med sådana här saker. Känns det alltså som någon slags angelägen konstnärlig uppgift att vältra sig i oväsen och perversiteter? Ja. Och varför det då? Är det att det är kul? Ja, det var väl precis det vi visste. Ifrån morgon åt till kväll är det bara bra.
Välkomna till Café Korrekts baktalarstol. Ett forum där vi i en lagom tolerant anda låter olika typer baktala sin egen samtid. Och ikväll hälsar vi författaren, kulturskribenten och mästertyckaren Mats Gellerfelt hjärtinnerligt välkommen hit. Då har ni 60 sekunder på er från och med nu. Jag har just återvänt från Münchens myllrande folkliv, fyllda restauranger och glada människor. Så åter bakom Öresundsmuren, utgångsförbudet Sverige, där vanligt folk inte längre kan unnas en matbit eller en pilsner på krogen. Partiet vill ha det så. Människor ska inte glömma på gott. De ska sitta framför Rapport och vänta på Karlssons senaste uttalande. Men pamparna här i Stockholm vill uppenbarligen inte att människor ska bo heller. På byggarna är numera böter, kallas skatt. Bostadsbristen är katastrofal, men stadshusmakten har blivit miljömedveten. Förr var det inte så noga med vilka kulturskatter som mades till grus. På höjden får det inte byggas. Det passar inte personalborgarrådet Agneta Dreber, ofta kallad Streber, och det egen gröna Agneta, hon som skickar sina kollegor på nattklubbs- och horhusresor till USA. Enligt henne ska alla fula gamla stenkolosser till nedlagda skolor bevaras, trots att marken behövs till bostadsbyggande. Men lita på att gröna Agneta bor jävligt bra. Låt oss gå man ur huset nästa år. Låt oss bjuda dem på en sista resa till Albanien, Nordvietnam eller Nordkorea. En enkel. Låt oss göra vår huvudstad och alla andra svenska städer för den delen till platser att leva i. Och med detta kverulansfyrverkeri så gör Café Korrekt ett 2 veckors uppehåll med anledning av att den svenska tv-traditionen påbjuder att jul- och nyårshelgarna ska vara garanterat åsiktsbefriade. Men vi är tillbaka igen söndagen den 6 januari 1991 med samma övergripande eviga fråga. Ska vi behöva tvinga er till er egen lycka?